Ja, välkomna till det här webbinariet på temat CSRD och ESRS. Det plingar in lite folk här som jag försöker att släppa in bara. Så drar vi alldeles strax igång. Carolina Wikingsson heter jag och jobbar som projektledare på RISE, enhetscertifieringsutveckling. Jag ska tillsammans med mina kollegor idag guida er genom grunderna till det som är på gång inom området hållbarhetsredovisning. Men jag tänker att jag lämnar ordet här först till... Sluta klinga här nu. Alltså det är ju en bra sak. Lingar det hos er alla? Ja, det gör det. Jag vet inte hur vi får bort det, men vi får leva med det. Men vi börjar och det är min kollega Lukas Hallqvist från vår enhet Sustainable Business som ska börja ge en liten inflygning till regelverk i stort som är på gång och som kan påverka både verksamheter och redovisning då. Men varsågod, Lukas. Tack. Jag vill testa tekniken då. Om jag byter upp. Du vill inte nämna schemat först, Carolina? Jo, men det kan jag göra. Vi börjar med en inflygning från Lukas. Sen kommer Ann-Charlotte Mellqvist från samma enhet, Sustainable Business. Och går djupare in på ESRS just, European Sustainability Reporting Standards. Och sedan kommer ytterligare en kollega som heter Raul Karlsson. Som är seniorforskare på vår enhetscertifieringsutveckling och jobbar mycket med standardisering och verifiering, mätning och så vidare. Och kommer berätta hur det kopplar an det området. Och sen efter det en stund för frågor. Och då tänkte jag att jag eventuellt sätter på mickar och kameror för alla då. Så de som inte vill ha på det får själva stänga av det. Så att man kan räcka upp handen och ställa en fråga eller skriva den. Så. Ja, tack. Ja. Så, Lukas Hallqvist heter jag. Och innan vi går in på själva djupdykningen på CSRD och ESRS ska jag bara nämna några korta ord om landskapet som CSRD har uppstått genom från EU-nivå. Det är en del av ett större paket och ett par andra relevanta regleringar som kan vara bra att ha koll på som delvis samspelar. Och delvis står separat. Så CSRD är en del av det som kallas för EUs gröna giv eller The European Green Deal. Det är egentligen en färdplan för de huvudsakliga styrmedel och åtgärder som kommer behövas för att EUs ekonomi ska vara en ekonomi som inte har några nettoutsläpp av växthusgaser och som har en ekonomisk tillväxt som är frikopplad från resursanvändning. Det för företag och verksamheter där CSRD kommer ha en stor del. Men att den här färdplanen ändrar egentligen policylandskapet vad det innebär att vara ett företag. Men där menar jag att verksamheter, företag och andra organisationer kommer behöva ta ansvar för hela sin värdekedja. Istället för att bara som idag där företagen i huvudsak är ansvariga för att sin egen verksamhet är ansvarsfull och följer regler så kommer företag behöva tänka mycket mer holistiskt och kunna bli behöva ta ansvar för hela världskedjan. Som sagt, både på hållbarhet vad gäller miljö och människa. I stort så kommer även de här regleringarna att påverka företag som är etablerade utanför EU. Så om de företagen vill fortsätta att ha
EU som marknad, så kommer de att behöva förhålla sig till de EU-regler som de regler som finns i inom EU. I det här, den här färdplanen och paketet med styrmedel och regler, så finns det inom ett par antal områden, bland annat klimatneutralitet, grön industri och transport, hållbara finansmarknader, förnybar energi, hälsosamma matsystem, skydd av ekosystem och biodiversitet och hållbart byggda miljöer. Här är en relativt stökig bild kanske, men som är till för att exemplifiera på hur bred front som EUs gröna giv sträcker sig. På vänstra sidan av bilden så har vi det vi kommer prata om djupare idag, CSRD och ESRS. De här tröskelvärdena behöver ni inte tänka på just nu. Men att det är egentligen hållbarhetsrapportering. Och det, de som täcks av det kommer också täckas av taxonomin, som är kanske den reglering som har fått allra störst uppmärksamhet medialt, men som bara är en av många. Sen även en reglering med liknande namn som heter Corporate Sustainability Due Diligence Directive, som i kort är ett regelverk för att som ger ett åtagande till företagen att ha koll på sina värdekedjor. Medan i rapporteringsdirektivet så ska de rapporteras på. Även om de här regleringarna till vänster täcker stora större bolag, i alla fall mer generellt, så finns det många andra som påverkar i princip alla bolag. Så exempel på det är om man är ett företag som producerar en vara, vilken vara som helst, i mångt och mycket, så kommer de företagen täckas av det som kommer kallas för Ecodesign for Sustainable Products Regulation. Det kommer innefatta ecodesigns krav vad gäller på information och hur produkten fungerar. Exempelvis hur det är hållbar eller tålig den är, hur lätt den är att reparera. Om man säljer en vara, och specifikt om man säljer en vara från business till consumer, så kommer man omfattas av direktiven Consumer Rights Directive och Unfair Commercial Practices Directive. De är redan på plats idag, men kommer att ändras för att ge striktare krav på vad företag får kommunicera vad gäller hållbarhetsfaktorer och vilken information som måste ges till kunder. Lite mer specifika regleringar är batteriförordningen, som kommer påverka i princip alla företag som har använt sig av batterier i en värdekedja. Det finns den som kallas Construction Products Regulation, vilket är en motsvarighet av Ecodesign for Sustainable Products Regulation, fast specifikt för byggprodukter. De kommer påverka ge krav på byggprodukter, vare sig de vore använda eller nya. Den sista jag nämner här på den här sliden är Waste Shipment Regulation, vilket inte direkt påverkar så många företag förmodligen. Men om syftet med den är att minska antalet avfall som skeppas utanför EU. Och har man en verksamhet som har avfall någonstans i sin värdekedja, så kommer man påverkas indirekt. Några andra relevanta styrmedel att ta upp kan vara EU ETS, vilket är namnet för det handelssystem som vi har inom EU för utsläppsrätter av växthusgaser. Att företag som släpper ut växthusgaser behöver betala för rätten att släppa ut dem. Idag täcker ungefär 40% av EUs utsläpp. Relaterat till den finns styrmedlet
eller har beslutats om styrmedlet Carbon Border Adjustment Mechanism, eller CEBA, som kommer vara en form av klimattull för företag som befinner sig utanför EU men handlar till, säljer till företag inom EU. Och syftet då är att även företag som släpper ut, har sina utsläpp utanför EU, ska omfattas av de krav som ställs för EU ETS. Så syftet är för den är att företag som först är inom EU inte ska kunna flytta utanför EU och kunna undankomma EU ETS på det sättet. Sist är ett regelverk som heter Sustainable Finance Disclosure Regulation, vilket är ett regelverk som är specifikt för finansiella institut om redovisning om hållbarhetsinformation. Så den påverkar bara finansinstitut direkt, men kommer vara en viktig, ska man säga, samspelare med CSRD, för det kommer mata med information sinsemellan. Innan vi går in på nästa ämne och börjar djupdyka, så vill jag bara säga att av de här styrmedlen som jag visat och andra, så är de flesta fortfarande under utveckling. Så vissa har blivit beslutade av EU men ska kompletteras exempelvis med delegerade akter. Och det är många som är ute på utkast som ännu inte har blivit antagna av EU. Så även om vi vet vad mycket tänkt att handla om, så vet vi inte detaljerna på det mesta. Men det kommer. Ja, tack så jättemycket, Lukas. Det är en djungel som vi ser, och ur den djungeln nu så ska då Ann-Charlotte Mellqvist, seniorforskare hållbara affärer på RISE, gå lite mer in på CSRD då. Corporate Sustainability Reporting Directive, som klubbades för 2 år sedan snart. Och de då standarder som håller på att tas fram nu för hur man ska, vad man ska ta upp i det här. Ja. Ja. Tack, Carolina. Tack så mycket. Då hoppas jag att jag lyckas dela nu. Nu ser ni mina slides, hoppas jag. Vi ska prata lite mer om CSRD och ESRS. Vad är CSRD? Både Lukas och Carolina har ju varit inne på det. Det är det här nya direktivet som gäller hållbarhetsrapportering. Det beslutades för ett par år sedan, precis som du sa, Carolina. Det trädde i kraft 1 januari i år. Det ersätter ett direktiv som har funnits sedan ett antal år tillbaka, som heter NFRD, Non-Financial Reporting Directive. Och som är det som idag reglerar hållbarhetsrapportering. Men det är alltså mycket mer omfattande och djupgående än NFRD, vilket jag ska förklara mer om. Och syftet i grunden då med detta är ju att, precis som Lukas sa också, att säkerställa att det finns då jämförbar, tillräcklig och kvalitativ information om hållbarhetsdata och hållbarhetsarbete för företag. Och anledningen till att EU jobbar med detta är ju naturligtvis att man vill undvika grönmålning, se mer transparens och helt enkelt kunna säkerställa att verksamheter och företag driver mot en mer hållbar utveckling. Och man har, det som jag nämner där också, är att man har också en ambition då att den här rapporteringen ska sammankopplas och bygga vidare på, och inte vara inte på något sätt vara liksom en motsats till det som redan finns inom det här området då. Så att man tar hänsyn till både det som heter TCFD, Task Force for Climate Reporting någonting, nu kommer jag inte riktigt ihåg vad det betyder, och EU-taxonomin, SASB, GRI och GHG-protokollet. Så allt det här som finns där ute redan har man en ambition att man ska bygga vidare på och linjera med, helt enkelt, i den här rapporteringen då. Vad reglerar CSRD då? Ja, för det första så säger den då väldigt tydligt att hållbarhetsrapporten måste ingå i förvaltningsberättelsen och inte får upprättas separat
vilket är en skillnad mot idag med NFRD. Det betyder också att styrelsen är fullt ut ansvarig för den här rapporteringen, likväl som för finansiell rapportering. Så att man likställer hållbarhetsrapportering med finansiell rapportering. Det finns också krav på digital märkning, så att informationen ska vara maskinläsbar. Och det finns krav på tredjepartsgranskning av innehållet. Det är dock oklart. Det här är ju ett direktiv. Det betyder att det tas fram lagar i varje medlemsland för exakt hur det ska implementeras. Och i Sverige så har man ännu inte beslutat då vem som ska ha det här granskningsansvaret. Utan det finns idag en utredning tillsatt som ska ge ett betänkande om detta senast 1 juni. Så inom några veckor så kommer det ett betänkande om vem som kommer att ha det här granskningsansvaret. Det finns ju ett spår är ju att det skulle kunna gå som finansiell rapportering då, att det blir revisionsbyråer och liknande processer som står för detta. Och ett annat spår skulle kunna vara att någon annan akkrediterad organisation får detta ansvar då. Men det får vi se. Vilka är de grundläggande principerna i CSRD? Ja, det finns några stycken. Informationskvalitet har vi varit inne på då. Informationen som ska rapporteras måste vara relevant. Den ska representeras på ett troget sätt, vara jämförbar, verifierbar och begriplig. Och det här är ju någonting som Raoul sen kommer att prata mycket mer om, hur man säkerställer sådant. Det finns också något som heter dubbelväsentlighet, som jag strax ska beskriva lite mer i detalj. Det är en väldigt viktig princip, liksom det här med gränser och värdekedja som Lukas var inne på också. Det finns ett mycket mer holistiskt perspektiv i den här regleringen jämfört med vad som har funnits tidigare. Jag har två separata slides på det, så jag återkommer till det. Den fjärde principen är tidshorisonten. Här ska man alltså titta både bakåt och framåt när det gäller hållbarhetsfrågor. Man ska överväga dem över en lämplig tidshorisont som kan vara kort, medellång och lång. Vilket betyder också att det här är en ganska stor förändring jämfört med idag. Det finns och som också liksom ett exempel på det här holistiska perspektivet som man vill ha in. Och hållbarhets due diligence, alltså själva processen för hur företagen tar fram, identifierar och tar fram och bedömer och tar fram åtgärder för den här informationen är också en viktig del av detta, precis som Lukas nämnde. Så dubbelväsentlighet då, vad betyder det? Ja, på engelska brukar man säga double materiality, och det betyder att man ska värdera risker och möjligheter och påverkan av hållbarhetsaspekter åt två håll, både utåt och inåt. Det vill säga påverkans väsentlighet är den påverkan som ditt företag har på andra entiteter, människor och miljö utanför företaget. Det ska vara med i den här rapporteringen, men det ska också vara med den påverkan som hållbarhetsaspekter har på ditt företag. Det som är så att säga utifrån och in då, eller ekonomisk väsentlighet. Det vill säga att vilka finansiella effekter helt enkelt hållbarhetsrisker och möjligheter kan ha på ditt företag. Och utgångspunkten när man ska göra en sån här väsentlighetsanalys, det är alltid att allting är väsentligt från början. Det brukar kallas the rebuttable principle. Och det betyder alltså att man förutsätter att allting är väsentligt, och så måste man motivera och kunna bevisa varför vissa delar inte är väsentliga. Så det är också en stor förändring jämfört med idag då. Och det räcker alltså att någon eller båda av de här delarna utifrån och in och inifrån och ut är väsentlig för att man ska rapportera på det. Så det här är en viktig princip. En annan mycket viktig princip är detta. Gränser och värdekedja, det vill säga man ska inte bara rapportera på vad det egna företaget håller på med, utan också vad som händer uppströms och nedströms i värdekedjan. Så alla risker, återigen, risker, möjligheter och påverkan eller effekter, det blir både positiva och negativa då, ska tas med uppåt och neråt i värdekedjan om de är väsentliga.
det betyder ju sin tur, och jag ska säga det också att den här illustrationen som jag använder här, den är framtagen för att beskriva scope 1, 2 och 3 i klimatrapporteringssammanhang. Men man kan säga att det är samma logik då, att om scope 1 är ditt eget företag och det som tidigare var föremål för rapportering, så kommer de här nu att utvidgas då, så att även scope 2 och 3 ingår. Men det gäller alltså inte bara klimat, utan det gäller all rapportering som ingår i detta. Och det betyder också att företag som finns uppströms och nedströms i en värdekedja till ett större företag, de kommer då att påverkas av den här rapporteringskraven så fort det stora företaget gör det. Så det här gör att liksom de här tidsperspektiven och tidslinjerna för när man påverkas inte bara beror på hur stort mitt företag är, vilket företag jag driver, utan det beror även på i vilken värdekedja jag finns och hur stora andra företag i den värdekedjan är. Jag återkommer lite till den också senare. Så det här är principerna för CSRD. Då kommer vi in på nästa del, som var det här med ESRS då, European Sustainability Reporting Standards. Detta är alltså standarderna som beskriver vad som ska rapporteras i den här inom CSRD då. Och de här, så innehållet, vadet, beskriver detta. Och då kan man säga att det finns tre typer av standarder här som syns i den här bilden då. Det finns de övergripande standarderna, det finns ämnesspecifika standarder som är de gröna, röda och blå, och sen så finns det sektorspecifika standarder och förenklade standarder för små och medelstora företag. Och de sektorövergripande då, som alltså innehåller de här ämnesspecifika också, de delas ju då in på miljö, socialt och styrning. Så det känner man ju igen då, det är ju det är samma som ESG kan man säga, ESG-områdena. Och inom miljö så finns det klimatförändringar, föroreningar, påverkan på vatten och hav, biologisk mångfald, resursutnyttjande och cirkulär ekonomi. Det är de som ligger under miljö där. Under socialt så finns det anställdas arbetsvillkor inom företaget och i värdekedjan. Det finns påverkan på samhället och konsument- och användarhänsyn. Och under styrning sen så finns det redovisning av hur företag hanterar hållbarhetsfrågor med avseende på risker och intern kontroll och affärsetik. Så att det är ju väldigt omfattande det här och innehåller ju som sagt var, jämfört med om man säger bara klimatrapportering, så innehåller ju det här väldigt mycket mer då. Och när man då ska rapportera enligt ESRS här, så ska man rapportera ett antal olika saker helt enkelt för var och en av de här områdena som har bedömts vara väsentliga då, enligt den här dubbla väsentlighetsanalysen som jag precis beskrev. Och de här områdena som man ska rapportera, det är strategin och affärsmodellen relaterat till alla de här områdena. Hur man styr och organiserar sig relaterat till de här områdena. Och vilka effekter, risker och möjligheter. Det här är ju själva väsentlighetsbedömningen då. Vad finns det för påverkan inåt och utåt? Risker och möjligheter kopplat till detta. Och sen så kommer, vad gör man åt det hela då? Vilka policies har man? Vilka mål sätter man? Handlingsplaner? Och hur allokerar man resurser? Och sist men inte minst då, för var ett av de här områdena så pekar också ESRS ut ett antal olika resultatindikatorer eller mätetal eller KPI:er som ska rapporteras på då. Så att det är omfattande helt enkelt. Jag har ett exempel här, men jag behöver inte liksom läsa det i detalj, men här kan man se, det här är alltså ESRS E5 då, det är den standarden som beskriver resurseffektivitet och cirkulär ekonomi, eller resursanvändning och cirkulär ekonomi. Och där kan vi se då bara på innehållsförteckningen där då att den här omfattar då både det som jag sa, hur man ska i början där beskriva hur man integrerar det här området i sin affärsmodell. Man ska beskriva den här väsentlighetsanalysen med påverkan, risker och möjligheter. Och sen så kommer man till action plans och mål och resurs, hur man
tillsätter resurser till området. Och sen under det som heter performance measurement där i mitten så har du så finns det ett antal underområden som i det här fallet då för cirkulär ekonomi är att man ska rapportera på inflöden av resurser, utflöden av resurser, man ska rapportera på avfall, man ska rapportera på vad man har för strategi när det gäller resursvärde, vilka cirkulära möjliggörare man eventuellt hanterar eller gör, och sen så finns det och inom vart och ett av de områdena så finns det då olika KPI föreslagna på hur man ska rapportera detta. Och slutligen då ska jag peka också på den sista där, att den här förordningen eller den här standarden också väldigt tydligt då kopplar ihop här kravet att också rapportera enligt taxonomin, så att man liksom plockar in det här i samma logik kan man säga. Så att det här är bara ett exempel, och det är också bara för att visa att det är väldigt mycket som är gjort, och det är väldigt brett och väldigt djupt också. Vilka är det då som berörs av detta? Ja, det är ju för det första då alla stora företag. Och till skillnad från NFRD då, så är det alla stora företag oberoende av om de är börsnoterade eller inte. Det är dessutom små och medelstora börsnoterade bolag. Och sen är det icke-EU-baserade företag som har dotterbolag i EU. Och verksamhet i EU, tror jag. Jag tror inte det behöver vara dotterbolag faktiskt. Som omfattas. Gränserna för vad som är ett stort företag här är också något lägre då jämfört med gränserna inom NFRD. Så att mer än 250 anställda anses vara ett stort företag. Och det betyder, de här två skillnaderna då, både att man inte behöver börsnotera och att gränserna ändras, gör att stora bolag som omfattas då kommer att öka från 12 000 idag till närmare 50 000 bolag. Och dessutom tillkommer då de här små och medelstora börsnoterade företagen. Som dock har en gräns då 50 till 250 anställda, så de allra minsta företagen ingår inte. Men kom då ihåg att till detta kommer att de företag, även om man är mindre då, som rapporterar, som levererar i ett större företags värdekedja också kommer att behöva rapportera när det stora företaget får de här kraven på sig. Så att det är det här som gör att det är väldigt mycket mer omfattande än tidigare. Jag har också en bild på tidslinjen för implementering här som vi inte behöver gå in i detalj på, men man ser att man med de gröna delarna här så är det alla de olika regleringarna som har antagits och beslutats. De sträckade inte fullständigt beslutade än. Och sen det gula då är själva utrullningsplanerna. Så att från och med 1 januari nästa år så börjar det för de första gruppen, vilket är de företag som redan idag rapporterar enligt NFRD. Och sen så går det successivt framåt 2028 då, när alla bolag ska vara implementerade. Som Lukas nämnde också då, det är mycket av det här som inte är 100% färdigt. ESRS är inte 100% färdigt heller. De sektorövergripande standarderna har funnits i draftversion sedan förra sommaren, och den slutliga versionen av dem förväntas i juni i år. Och dessutom så jobbar man då med de här sektorspecifika standarderna nu, och även vi på RISE har varit med i en del av det arbetet. Och där kommer de första av de sektorspecifika standarderna att beslutas, förväntas beslutas, ja, de kommer för remissrunda i år och förväntas beslutas nästa år. Och det är de som ni ser där, de områden eller de sektorerna då som är utvalda först. SME-standarderna för små och medelstora bolag kommer att vara en kortare version av övriga standarder, och kommer då att användas av de bolag som klassas som SME-bolag. Och där har man inte en riktigt tydlig tidsplan idag än. Jag har en sista bild, och det är för att lite grann peka framåt då, vad ska jag tänka på nu då, om jag är ett stort eller litet medelstort bolag som vet att det här på något sätt kommer att påverka mig, hur ska jag tänka? Ja, det första det borde ju vara då att man analyserar den här tidslinjen då i förhållande till vilken verksamhet man har själv, hur stor man är naturligtvis, men också vilken position i värdekedjan man har. Alltså när kommer jag att behöva omfattas av den här rapporteringen, antingen direkt
eller indirekt via ett annat bolag i min värdekedja. Och sen om man då tror att man kommer att omfattas av detta på något sätt, så bör man göra den här dubbla väsentlighetsanalysen av sin verksamhet i förhållande till kraven då, för att förstå vad av det här kommer jag att behöva rapportera på. Vad kanske inte är väsentligt för mig. Så det behöver jag kanske inte koncentrera mig på. Så att man vill göra någon slags prioritering där. Och sen så ska man göra en gapanalys förstås då för de delarna som är väsentliga. Och den skulle jag ju då, eller vi rekommenderar väldigt starkt att man tar väldigt mycket fasta på det här med strategi och affärsmodell där. Så att man ser, för det är mycket där möjligheterna ligger i detta. Att man ser sina affärsmöjligheter i den här utvecklingen som kommer att krävas då. Och till exempel tittar över då om man kan gå över till mer cirkulära affärsmodeller, vilket ju är ett sätt att möta krav både inom cirkulär ekonomi och resurseffektivitet, men också inom flera av de andra miljöområdena, som till exempel både klimat och biologisk mångfald har ju tydliga kopplingar till hur man använder sina resurser i företaget. Och sen bör man också titta på processerna och data då, den data som behövs för att uppfylla kraven. Kanske börja titta på sina affärssystem. Hur ska man hitta datat? Vad har jag redan? Var behöver jag använda schabloner till en början? Och vad kommer jag så småningom att kunna rapportera på mer exakt? Och sen planera och implementera förstås baserat på det. Så det var min sista bild om den här CSRD och ESRS. Men jag tar gärna frågor sen om ni har om detta då. Ja, tack så mycket Ann-Charlotte, och med det så går vi över till nästa kollega här, Raoul Karlsson, seniorforskare på certifieringsutveckling, som ska gå in lite grann mer på det här med standardisering, verifiering och inom det här då. Varsågod. Tack Carolina och tack Lukas och Ann-Charlotte. Det här kommer vara mycket mer generell omverifierbarhet. Vi vet ju inte exakt hur allting kommer att verifieras eller vilka verifieringskrav som kommer att finnas, men man säger ju tredjepartsverifiering, vilket innebär att det är någon form av revisorer med opartiskhet som affärsmodell så att säga, och dessutom kommer att titta på alla de här kategorierna och data då. Det här är klippbart jag har här. Ni ser ett hus utifrån. Och det är ungefär så nära man typiskt kommer att komma ett företag som rapporterar sina hållbarhetsdata. Så det betyder att de här data som man ser här lite schematiskt lagda på också klipparten då, de behöver ju vara sanna även om man inte är inne i organisationen. Så det handlar väldigt mycket om hur ska den här datan presenteras, hur ska den tas fram så att den blir verifierbar. Och det är egentligen det som jag kommer att berätta om då. För det är det som också revisorerna kommer ställa som ett krav då, att de här rapporterna, rapporteringsdata, verkligen är korrekta och representativa. Och vad vet vi då liksom som hållbarhetsuttalanden som andra gör? Vad kan vi säga om dem? Typiska frågor är, bygger underlaget på riktiga data? Eller är de, som Ann-Charlotte nämnde ju det, mer exakta data eller schablondata? Även schablondata är ju riktiga data. Men när man har bearbetat den typen av data, har man gjort det på rätt sätt? Så att schablondata i sig själv är vare sig bra eller dåliga, utan vad gör man? När det hamnar i en sån här rapport så använder man ju sällan rådata då. Så att det här med behandlingen av data är ju lika viktig som grunddata kommer ifrån. Så att vilken data som man använder och hur den bearbetas är viktigt då. Och då är det som en revisor tittar på, det är ju vad kan bli fel. Det är ju det. Man liksom förstår ju att vem som helst skulle kunna skapa vilken siffra som helst. Men bakom den, vad är det som skulle kunna ha varit fel i en siffra? Och den här modellen som ni ser här nu, det är en gång varit forskningsresultat som berättar om vad skulle man kunna tänka sig uppstår för fel när man ska rapportera till exempel en miljörapport från ett företag eller en livscykelanalys eller någonting sånt här. Och alla de typerna av begrepp dyker upp i det här som är ESRS. Vi har carbon footprint som ett koncept. I botten kommer det då finnas längst ner så definition och en kvantitativ enhet på engelska står där. Det är ju någonting som någon har mätt någonstans, och högst upp då står det communicating report, och man vill ju att de, lite halvdag kvalitet på den gamla bilden, men det är glada människor och en glad rapportör och en glad mottagare där. Men vad har hänt däremellan? Kanske ett jättebra schablondata i botten eller en jättebra mätpunkt,
Men så hände det grejer. Var det rätt mätpunkt och sådär. Så att den här modellen då, den, numera är den ISO-standard, men från början då när det här skapades då, så var det bara ett sätt att börja strukturera vad är det vi egentligen gör när vi tar fram rapporter och hur kan man ta fram rapporter så de blir generellt användbara. Så att grunddata här kan ta olika vägar upp till olika rapporter om man har gjort det här på ett bra sätt då. Så, och dessutom blir det nog verifierbar och det är det som är poängen här. Så aggregeringen från mätdata uppåt, vad är det som kan bli fel? Till att börja med så kan man göra fel i själva mätningen. Man tycker att det här blir ett jättebra data av någon storhet. Nu skriver jag som exempel tankning. Att man vet precis vad man har tankat, hur mycket. Men det kanske inte är det som är bränslekonsumtionen då. Man tankar, åker och parkerar. Så det är inte samma sak att tankning eller bränslekonsumtion. I ett annat sammanhang när man har stora transportsystem så kanske det räcker med att mäta hur många tankningstillfällen det är. Och då blir liksom svinnet där mycket som brukar ligga i tanken och lite då och då. Det spelar inte så stor roll, men det är ändå en viss skillnad om man har små korta transportsträckor. Koncentration av utsläpp istället för mängd. Har man glömt sätta enheter på datan, bara tänker sig att någonting, men det här förstår ju alla vad det är för någonting. Så är det också svårt att tolka senare vid det ögonblicket som någon har råkat ändra på en definition då. Eller så här, koppla befattningsnivå till avdelningstillhörighet. När man nu ska börja titta på vilken typ av personal, vilka roller de har i verksamheten. Så det finns en mängd sätt att råka helt enkelt tolka sin mätsituation fel. För när man väl har fått data av någon som har rapporterat så är det aldrig någon som går tillbaka och säger men vänta lite nu, var det verkligen rätt sak du gjorde? Utan man måste ju liksom lita på den här första personen som rapporterade. Och när man, om man gör detta rätt då. Så återstår ju fortfarande då att ja visst, vi skulle mätt rätt, men vi råkade ändå läsa av någonting på ett felaktigt sätt. Ja, man tolkar utsläppssiffror till mark som utsläpp till vatten eller förväxlar datafält för anställningsår till senaste befattningsförändring. Alltså det finns mängder sådana här små fel. Det var rätt mätt. Men någon gör ändå fel. Jag tror att alla har varit med om den sorten. Man sitter och gör någonting lite apjobb, så här kopierar data från A till B. Och sen så visar det sig att men, oj, nu har jag gjort 10 stycken fel. Jag satt och sov ungefär när jag gjorde dem då. Och det här kan hända i alla system. Och när det sker så märker man inte det senare. Som jag säger då, varje gång man har råkat göra en sån miss. Det kanske inte är så farligt. Men ibland spelar det stor roll. Speciellt när det ska vara verifierbart då. Nästa nivå, det är sånt här som alla hoppar, ja inte alla, men många skippar då, så här, statistik, oj vad det här, varians och vad heter det, alla möjliga sådana här statistikbegrepp. Man vill ju bara ta alla data och göra ett medelvärde av det och ibland är ju det helt tillräckligt. Men andra gånger är det så att vissa data är mer sanna eller bättre mätta eller mer representativa än andra. Då behöver man förmodligen ta hänsyn till det på ett vettigt sätt för att det ska bli rättvisande till slut. Ja, och ett exempel här då hur det kan gå till. Summera drivmedel per månad istället för att aggregera det. Summera utsläppsdata för toxiska ämnen från olika produktionsplatser. Eller räkna samman incidenter med olycksfall. Så att det finns en mängd olika sätt när man ska sätta samman det här. Om man inte gör detta på rätt sätt och har fått lite stöd i hur man ska tänka sitt rapporteringsdata. Så är detta svårt. Råkar man ge det till någon som idag är typiskt, man skickar ut oj nu är det igen, så kommer en sån här miljörapportsunderlag, kan alla skicka in och fylla i det här Excel-arket i organisationer och en och annan har gjort det förra året också, är lite mer avslappnad än de som får det nu och så blir det lite jobbigt och så blir det svårt och så vet man bara hoppas att ingen frågar. Väldigt många sådana system pågår och det går inte för sig. Det som Ann-Charlotte sa, titta igenom era affärssystem och det är inte bara affärssystemen. Det är de här interna Excel-arken som kommer som panik när miljörapporten ska fram varje år. Då. Och nu är det mycket mer dimensioner i den och även svårdefinierade dimensioner. På lite högre nivåer då är det någon som har rapporterat in hur många som var anställda, vilka roller de har, vilka utsläppssiffror de har, vilka energianvändning, avfall och liknande. Då ska det sättas samman till något som faktiskt är årets eller månadens, hur ofta man nu gör det här. Och att sätta samman dem så att de verkligen hänger ihop till det här året eller månaden är också en svårighet om man inte råkar ha ett bra system.
Det sitter i regel som sagt någon som känner att det här fick jag nu i knät, det ska vara färdigt imorgon, eller så sitter det ett riktigt S som faktiskt är duktig på vad det nu kan vara då, Excel. Eller så har man ett IT-system som klarar av det åt en. Små företagare i den här rangen då, de här som råkar sitta i så att säga, supply chains till de stora, kommer förmodligen ha en svårighet här och kommer känna sig oroliga. Där behöver det förberedelser. Ytterligare på nästa nivå när man sätter ihop det här, det är att det ska sedan sättas ihop då kanske till en leverantörskedja, kanske lite grann till vilka sidoleverantörer man har då, så även som ett litet företag man så skickar det här bakåt då, att se till att när man skickar det sedan framåt så har man satt ihop den här informationen på ett relevant sätt, så att ja, det är jag och mina leverantörer. Eller om man sitter som ett stort företag, ja, det är vi, våra tre leverantörer, 30% kommer därifrån, 20% därifrån och 50% där. Hur ska jag nu fixa till det här så det blir rätt data när jag kommer ut då? Väldigt lätt tills man sitter där och ska få det både rätt räknat och rätt presenterat då. Och det sista är det här med felaktiga och falska påståenden som kan komma ut ur systemet. För att man har gjort några fel, man vet till och med om det. Men det känns som att jag hittar inte felet. Och så försöker man ändå få fram ett påstående som stämmer överens med det man råkar ha då. Och då blir ju det också fel. Så här är en mängd fel som man idag lever med för att verifierbarhetskraven inte finns. Men som man sedan inte kan leva med när det här kommer igång då. Så här kommer man förmodligen behöva hjälp. Likaväl som man behöver hjälp med vad behöver just jag rapportera, så är det hur behöver just jag rapportera. Vilka krav kan man förvänta sig att det kommer på mig då? Så det är den här modellen då. Och den hjälp man kan behöva om man inte råkar ha den i huset. Ja, mätteknik. Hur ska jag mäta de här olika sakerna? Hur ska jag mäta utsläppssiffror så de blir rätt? Hur ska jag mäta avfallssiffror så de blir rätt då? Relevant alltså mätteknik igen då när det gäller att ta ut siffrorna i systemet, se hur man får det att funka. Men också någonstans låna någon statistikexpert. Det kan ju räcka med att gå till närmaste skola och låna någon gymnasielärare i statistik som klarar det här och kan hjälpa en åtminstone att ta sig över de mest uppenbara svårigheterna. Att sätta ihop de här data till årsberäkningar och så här, eller till rätt månad. Ja, det ska man åtminstone inte skynda sig med. Man ska vara rätt säker på att underlaget kom från den här tiden och från samma tid som man sätter samma data på. Men det är svårt om man inte har följt även underlagsdata på samma tidsaxlar då. Och det här sätta ihop det då, om det är leverantörskedjor eller liknande, det är naturligtvis det beror på hur avancerade kedjor man har där. Och slutligen att inte säga några falska saker, alltså den här relevant kommunikationsexpertis. Alltså rapporten får man förmodligen redan hjälp med idag, men här kommer det vara fler typer av data som man behöver akta sig för så man inte stöter emot lagstiftningens krav på falska sanna uttalanden och sådant. Så det här är kort om verifierbarhet och ja. Här är några referenser då som är kopplat till precis det som jag har sagt. Det här är liksom gammal forskning som ni ser, liksom 20 år gammal idéer om att en vacker dag kommer det faktiskt bli svårt det här, och nu börjar det bli svårt. Stavning är svårt till och med, ser jag där. Universoty har jag råkat ha på bilden, det ska vara University. Men framförallt en ISO-standard som hjälper till då, guidelines and examples där, som säger ungefär det jag sa här. Så där. Japp, då kan du sluta dela, Raul. Tack så mycket. Men annars vill vi bara tacka så mycket för att ni deltog. Och hoppas att vi ses på måndag då, 13-14. Då kan ni samla på lite frågor till oss också. Trevlig helg allihopa och tack kollegor för bra dragningar.